kom igen, vaj må dippe med. Sommarnatten fager är ner till längens stigen där. Var och var vi dansar där och sätt igen och borta. Klockan är två, hela himlen är blå. Sakta vi går genom stan. God dag, jag är kamrer och finklädd som ni ser. I rutig keps och sportig parkas. Tänk om jag en hederlig kar när jag går på en trottoar. Råge! Ja? Har du en chefsnyckel? Nej, han har kastat. Musik.